Ja, 102 dagar efter valet och Sverige har fortfarande ingen regering. Varmt välkommen hit, talman Andreas Norlén. Tack så mycket. Vilken konstig höst vi har haft. Mycket märklig. En märklig höst och ett märkligt läge i politiken. Förstod du det när du skulle säga ja till den här posten? Misstänkte du att du kunde hamna här? Att det skulle bli svårt, det trodde jag. Men att jag skulle sitta i Nyhetsmorgon dagarna före jul och säga att Sverige fortfarande inte har en regering, det trodde jag inte. När du går och köper skumtomtar på stan, är folk snälla mot dig eller tycker de att du borde ha skyndat på processen mer? Jag får väldigt mycket vänliga, glada tillrop. Folk är snälla och vänliga. Jag önskar lycka till, hejar på och hoppas att det ska lösa sig. Mm. Men Andreas, vad tycker du själv har varit svårast den här hösten? Förutom då att vi inte har någon regering, utan i din roll? Ja, nej, men det svåraste har varit att... jag talade igår om att partierna navigerar i ett nytt politiskt landskap. Det har ju varit också för mig delvis att navigera i vatten som talmän inte har navigerat i tidigare. Jag började med att försöka följa praxis, men sen kom vi ju i helt nya lägen. Och då har jag ju försökt utveckla det här och föra saken framåt. Det är klart, det har jag funderat väldigt mycket på för att det ska vara noggrant och genomtänkt. Ja, samtidigt så har vi vetat länge att det parlamentariska läget kommer att vara så här krångligt. Och vi sa ju en sekund efter valresultatet att det här kommer hänga på Centern och Liberalerna. Men de måste krumbukta sig lite grann gentemot sina väljare och positionera sig. Hur mycket av det här har du känt har varit ett spel och hur mycket har varit ett skarpt läge? Hittills. Det är väldigt svårt för mig att bedöma och jag tror inte att jag ska börja analysera så mycket. Det får väl återkomma i memoarerna om 50 år eller sådär. Då ser vi fram emot dem. Men har du det tonläget? Skulle du kunna säga i samtal till exempel med Annie Lööf att nu får du fan bestämma dig. Nu är det ju dags för dig att bestämma dig. Kan du säga så? Alltså jag är en ganska lugn och verserad person så att jag vet inte om jag skulle uttrycka mig precis så. Men det är klart att vi pratar ganska öppenhjärtigt om läget och om olika alternativ och hur man kan agera och så. Men Andreas, du menar ju själv att det verkligen brådskar nu. Väljarna måste få ett besked. Men samtidigt så ger du partiledarna 3 veckors julledigt här. Hur går det här ihop? Ja, de får ju inte julledigt utan tvärtom så förväntar jag mig nu ett hårt och intensivt arbete under veckorna framåt från alla partiledares sida men särskilt från Stefan Löfvens och Ulf Kristerssons sida så att den här processen drivs framåt och så att vi kan ha en omröstning den 16 januari som ger en statsminister. Och jag kommer också att följa detta noga under de här dagarna och veckorna och har ju bestämda avstämningstidpunkter med Löfven och Kristersson men kommer säkert också ha kontakt med övriga partiledare. För jag tänker det har gått över 100 dagar. Vad ska de här extra 3 veckorna göra för skillnad? Kunde vi inte haft den här omröstningen den här veckan? Ja, jag hade gärna haft en omröstning den här veckan om jag hade trott att den hade fört processen framåt och jag hade gärna kallat in riksdagen under de här dagarna mellan jul och nyår eller nyår och 13 helgen om jag hade trott att det hade gett oss en regering. Men jag får tydliga signaler från partierna, partiledarna om att man vill ha den här tiden, man behöver den här tiden för fortsatta förhandlingar, förankringsprocesser och då har jag valt att lyssna på det. Tycker du att den här parlamentariska situationen påverkar demokratin? Och då tänker jag på att i valrörelsen när vi intervjuade partiledare så sa vi att du kan ju lova vad som helst för att du kommer aldrig sitta med egen majoritet och du måste kompromissa så du kan ju säga vad som helst. Och det visar sig att så är det ju. Man kan i princip lova vad som helst och så behöver man inte hålla det därför att det är en kompromiss som behövs. Finns det något demokratiskt problem i detta? Det där är ju mer en statsvetenskaplig fråga kanske än en fråga till talmannen. Men jag skulle väl säga så här att det är klart att å ena sidan kan det vara på det sättet som du säger. Å andra sidan så tror jag att väljarna inser att vi är i ett ganska rörligt politiskt landskap där partierna måste kompromissa och förhandla. Så att jag tror inte att någon är överraskad om partier överger positioner och förhandlar och kommer fram till andra saker. Nej, och eftersom vi väljare inser det så ställde vi också frågor om det politiska spelet. Hur kan du tänka dig att regeringsbilda? Och det ville de ju inte svara på. Utan de ville hänvisa tillbaka till sakfrågor. Får vi en annorlunda debatt nästa val, tror du?
Ja, det tror jag. I och med den här hösten och de erfarenheterna som vi måste dra från den här hösten, så tror jag att både partierna och väljarna kommer att vara, alltså väljarna kommer att kräva tydliga besked om andra, tredje och fjärdehandsalternativ i regeringsfrågan, och partierna kommer att vara mer förberedda och redo att ge den typen av alternativ. Mm. Men hur försöker du komma runt den här kompromissoviljan då, som du möter? För det måste ju vara ganska frustrerande när man vill komma framåt. Ja, vi har ju haft många samtal den här hösten, och det har såklart varit ett tema för de resonemangen som jag har haft med partiledarna. Men sen har jag ju vissa skarpare vapen, om man uttrycker det så. Och det tydligaste där är förstås statsministeromröstningar, där jag har velat genomföra statsministeromröstningar trots att utgången nog har varit ganska given på förhand, för att föra processen framåt och öka trycket på partierna att faktiskt förflytta sig. För jag tror att de allra flesta verkligen inte vill ha ett extraval, och då är det såklart en påtryckningsmetod som jag har. Men ser du bara att det är Kristersson och Stefan Löfven som kan prövas som statsminister, eller har du varit inne på Annie Lööf till exempel? Ja, när Annie Lööf hade sitt sonderingsuppdrag så ställde hon ju frågor också kring möjligheten att hon själv skulle kunna bli statsminister när hon talar med de andra partierna. Så den frågan har ju varit aktuell, men jag uppfattar att alla har hela hösten upplevt att det är Löfven och Kristersson som är huvudkandidaterna, och det är också de som tydligt har räckt upp handen och sagt jag vill bli Sveriges statsminister, och det är därför som jag har valt att lägga ett extra tryck på dem inför helgerna nu. Hur knepigt är det? Du har ju en partitillhörighet. Du är ju moderat, men nu är du ju talman för alla. Mm. Men när du sitter med Ulf Kristersson, din partiledare också, är det inte omöjligt då att ni inte liksom snackar ihop så här, vi kör fram dig i tredje omgången här i kammaren? För fjärde går ju inte, för att då kan ju Sverigedemokraterna lägga sig och då blir det extra val. Mm. Är det inte naturligt att den typen av samtal förekommer? Nej, men jag har ju ansträngt mig hårt den här hösten för att vara objektiv neutral, eftersom talmansrollen ska vara partipolitiskt neutral. Och det är därför jag har verkligen ansträngt mig för att ha objektiva, sakliga argument för mina olika beslut och ställningstaganden. Och det är svårt då? Nej, jag tycker inte det. Därför att när man går in i den här rollen så måste man koppla bort de här partipolitiska glasögonen och försöka ha ett mer objektivt betraktelsesätt. Och det har jag ansträngt mig för att ha. Och jag har, om jag ska vara ärlig, inte upplevt att jag har fått kritik på det området från övriga partier eller från partiledarna eller så, utan att de tycker att det har fungerat bra på det sättet. Sen kan man ha synpunkter på takt och tidsplan och annat, men just på den punkten upplever jag att jag ändå har mött en acceptans och förståelse för de argument som jag har använt. Hittills har det gått att gissa, tycker jag, varje steg. Om vi ska fortsätta att gissa, då är det, du lägger fram Kristersson i tredje omgången. Det kan du ju inte säga något om. Tänker du att Andreas ska svara? Nej, det är klart att du inte kan svara på det. Nej, men det kan ändå spegla att vi håller på att gissa, ja, och vi förutser, och det är olika enkelt. Men om vi frågar så här, både Kristersson och Löfven har ju testats tidigare. Ser du något tecken på att det kan komma till en lösning nu i tredje omgången med någon av de här två kandidaterna? Eftersom partiledarna var tydliga mot mig nu när vi resonerade senast och sa att de vill försöka nå en lösning, de behöver mer tid, men de vill verkligen försöka komma fram, så har jag förhoppningar om att det ska vara möjligt. Men det måste de ju ha velat även för 100 dagar sedan. Har de spesat det till exempel? Mm. Ja, men jag tänker så här, att nu har ändå alla vet att 100 dagar har gått. Alla vet att vi närmar oss ett extraval. Om det här inte löser ut sig, jag har satt tydliga deadlines. De vet vad de har att jobba emot, vilka tidsgränser som gäller. Och då tror jag att också möjligheten och viljan att faktiskt komma överens ökar. Du har tagit fram den arga rösten nu. Nej, men de har ju också haft tid på sig att krumbukta gentemot egna väljarna. Nu är det skarpt läge. Hur ska du fira jul? Med familjen. Låter mycket härligt. Kommer du att äta skumtomtar? Alldeles säkert. Ja, alldeles säkert. Om du sitter kvar här så kommer du få hemmagjorda skumtomtar som vi ska göra nu. Tack och good luck, säger du. Tusen tack, Andreas Norlén.